Den 21 september är det val till Svenska kyrkan. Då kan du rösta för en kyrka som står upp för hbtq+-personers rättigheter. Sedan jag kom ut så har jag varit engagerad i Pride-rörelsen. Och vi känner alla hur hoten mot våra rättigheter och hatet mot vårt community växer med stormstyrka. För VISK är det en självklarhet med en öppen och varm kyrka som står upp för hbtq-personers rättigheter. Vi viker inte en tum på kravet om att alla präster viger samkönade par och vi tystnar aldrig inför diskriminering. Välj vänstern i Svenska kyrkan den 21 september. För störst av allt är kärleken.